Patroligt. Och så filmar jag in. Gå till funktionärerna. Det blir en hemma rätt. Bra lögn och fler in. Men sen igen. Nej, vi ska vi göra då. Ja, det är lätt fram. Lätt fram. Ja, ja, ja. Här kommer en ny, så jag behöver inte stänga. Det kommer, fy fan. Det kommer en till. Alltså vad bytte du fort? Men igen! Det är för att man har en del reflexer på sig kanske. Alla tycker om henne. Till och med Bonnie. Nej, inte Bonnie. Där är Maria. Jag kan inte sova. Hon där borta. Ja, det syns. Det där är i rysk europeisk lanka. Kom igen nu! Det är Maria kan filma henne.